Hallå! Hej! Hallå! Medan du håller på med den där, kan du berätta var vi är idag? Ja, idag är vi i Vörå. Det som har hänt är att vi har fått punka i Vörå. Men det gör ingenting. Vi har löst det här. Nämen, här kommer du ju. Nämen hej! Nämen hej! Var är vi idag då? Idag är vi i Vasa Eldningsskolas gymnasium. Ännu en dag i soliga Vasa.